Så varför jag började dansa? Jag såg en film som heter Street Dance the Movie. Där det var en jättecool tjej, ville verkligen bli som henne. Yeah, I know. Let's go. Gucci on my belt, bought a necklace for myself, bought Giuseppe for myself, spent them blessings on myself. Donatello, that's it. I smoke purple like the shell. She want Birkin, she want Gucci purse, she want Chanel. Got it. I spend it cause I earned. Välkommen till min skola. Wow. It cause I earned it for myself. Got my shorty out the way and now I'm splurging on myself. You should worry about yourself. I've been working on myself. I've been balling like a Jag såg en film som heter Street Dance the Movie. Där det var en jättecool tjej som dansade house och hiphop. Och jag ville verkligen bli som henne. Så sökte vi upp street dance i närheten och sen började jag på det. Jag ville vara cool helt enkelt. Det fanns då ett speciellt ögonblick som var den här filmen, skulle jag säga. Sen tröttnade jag faktiskt så här, typ ett år senare när jag hade börjat. Det fanns kvar att jag ville bli bra på det, för jag tyckte det var kul. Jag älskar musik och att kunna liksom kombinera det med något annat som jag också får väldigt mycket självförtroende från. Det var nog det som pushade fram dansen. Ja, som fortfarande gör det, liksom. Gucci purse, she want Chanel. Got it. Must have heard 100 niggas say they made me. I made that nigga. So which one you niggas made me? Don't know who you talking to, not me. Oh no, you can't be. They won't be my fam, but my crew is sucker lane free. Lane free. I just want a yacht and a jet ski. Pull up on your block, icy hot, Wayne Gretzky. Pull up, fucking kind artist, boy you sketchy. Jag har inget jättespecifikt mål. Det är mer bara så här en känsla än någonting som jag skulle säga är jag vill dansa här, eller jag vill dansa bakom den här artisten, eller jag vill bli koreograf, eller jag vill bli danslärare. Utan det är mer att det är det enda som jag tycker är kul. Det låter lätt jättedeprimerande. Jag tycker mycket saker är kul, men dans är det jag tycker är absolut roligast. Och när det kommer till att behöva spendera livet med att göra någonting, så vill jag alltså, till 100% jobba med dans. Jag vill kunna försörja mig på det och också utöva det i hela livet. Mitt mål är att bli så bra som möjligt och aldrig tappa det roliga. Jag vill alltid känna passionen för det. Och sen vad som kommer med det får jag se vad det är. Jag är inte säker på om jag kommer kunna försörja mig på dansen. Det är så svårt med jobb på ett sätt. Man måste vara väldigt kreativ och självständig. Men det som jag tror är en stor fördel för mig och många andra unga dansare är att just dansscenen i Sverige är väldigt liten. Och även fast man kan komma långt, så är den väldigt smal. Så det finns du kan komma långt, men då kan du också bara jobba inom vissa grejer. Mitt intresse bygger inte på det kommersiella, alltså då att tjäna pengar. Utan mitt intresse bygger på bara dansen i sig, vad det är och vad det gör för så många människor. Vilket då är det som är positivt, för att många är inne på samma banor som jag. Och då finns det plats för oss, men då måste vi också etablera någonting på den platsen. Vi kan inte bara gå dit och säga lite grejer, utan vi måste också ta vara på den möjligheten och göra det bästa av det. Det finns stora möjligheter för mig att kunna försörja mig, men då måste jag också satsa mycket, ta många risker, ha bra idéer.
Men det är möjligt. Om jag tänker på yrket dans så tänker jag på det kommersiella. Idol, bakgrundsdansare eller Melodifestivalen bakgrundsdansare. Mitt mål inom dans är inte så specifikt och handlar mer om en känsla. Det beror helt på hur jag tänker och hur jag känner. Och det kan jag, om jag lär mig att styra det och känna mig nöjd, så tror jag absolut att jag kommer kunna nå mitt mål. Så just nu dansar jag i en grupp främst. Och vi tränar jättemycket tillsammans och sen tar jag också klasser för samma lärare som jag har i gruppen. Med också många av de personerna som går i gruppen. Och jag trivs jättebra just nu. Jag känner att ur dansperspektivet för mig själv så får jag ut det jag vill av den här gruppen. Det är väldigt skönt att känna så, för jag har inte känt så innan på något annat ställe. Och sen om jag ska fortsätta i den här gruppen och hur länge och om det är där jag vill etablera mig eller det är där jag vill arbeta eller om det är någon annanstans. Det har inte jag funderat över och jag tror inte jag kommer göra det heller, utan jag tänker, jag tar det mesta typ som det kommer. Jag försöker att inte sätta för höga förväntningar eller sträva efter specifika mål. Så det handlar mer om så att jag ska må bra i mig själv och göra det jag tycker är kul i stunden. Och just nu trivs jag där och då kommer jag gå kvar. Sen har jag saker jag vill göra. Jag vill resa, jag vill dansa på andra ställen. Jag kommer vilja ta pauser från dansen, prova andra saker. Jag kommer också vilja dansa ännu mer än vad jag gör nu. Och det är ju saker som jag har i huvudet och kommer göra när det känns som att jag vill göra det. Så om jag vill gå helt själv på min resa eller om jag vill gå med gruppen. Om man väljer mellan dem så är det snarare att gå själv. För att jag gör det jag tycker är kul hela tiden. Jag kommer inte stanna för en grupp utan jag kommer gå på det som jag känner hela tiden. Over the global, my vocals be traveling, unraveling. My abdomen is line is babbling. Grammatics that are masculine, I grab them in. Verbally badgering broads, I wish they're Madeline. Was back on video LP. Raps I make up like blacks do excuses. I feel like Noah, hooking my mellows up on uses. If a broad ain't got a mind, a job, but crib, she useless. Acoustic bass lines embrace rhymes while I chase mines. They say signs of the end is near. I wonder, can I walk a righteous path, hold it up here? Got more verses than a Kramer.